vid vinterns hjärta. Här är så stilla. Denna snö slukar alla ljud. Bara de distinkta ljuden når fram. Hundskall. Snödamm som faller från träd. De egna fotstegen hit. Nu borta. Här finns ingen sång som jag kan kalla min egen. Alla ljud är uppslukade av snövidder. Borta. Som höstar som sedan länge flytt. Som förmultnade träd och löv som fallit för länge sedan. Vilande under en iskall sjö. Under en blänkande yta. Här. Glömska. Och jag minns glömskan. I stadens glömska glömmer jag glömskan. Men här. Vid den grå sjön. Jag minns. Här finns inga ord som jag kan kalla mina egna. Men det finns liv som bevaras under den stränga kölden. Sjön är en dunkel spegel för distinkta träd. Isen kryper inåt mot mitten. Som en iris krympande sakta för ett stort ljust mörker. En sol river sönder molntrasorna och blänger som otillgängliga pengar över skogen. Det här är bara en småländsk sjö om vintern. Omsluten av snö. Omsluten av is. Här finns inga känslor som jag kan kalla mina egna. Jag låter blicken falla. Och jag backar. Vid fötterna finner jag rester av en gammal eldstad av utbrunna ord i missfärgad snö.